Hej! Hej! Vi kan köra så här. Ni vill ha mukbang, era freaks. Hej Johnny Jurin. Kul att du kom in. Jag har följt ditt tips och började streamen till lite innan den skulle börja egentligen. Och nu är vi här. Och det här är ert fel. Helt och hållet ert fel. Jag dricker Cuba-cola. Som vanligt. Och försöker äta mat. Men så kommer ni in här. När men Cuba-cola är godare än julmust. Så att... hej Garnstedt. Sausage wine hack. Skandal, Stefan. Ja, käften Shelley. Käften Shelley. Orkar inte höra på klagomål. Cuba-cola är godare än julmust. Så är det va. Clip it and send it. Så här bara. Och jag gjorde en väldigt enkel middag idag. Så nu behöver inte... Det är bara köttfärsbiffar med ost och pasta. Och du börjar läsa min du börjar läsa min Jurassic Park-text. Wow. Okej. Jag är jävligt intresserad av vad du tycker om den. Jag har lagt så många timmar på den texten att det är trams. Men det är en väldigt bra text, tänker jag. Den har legat här efter flera timmar nu. Du vet, kolla här. Bro. Jag satt och åt mat när jag såg dem 120 dagar. Så du kommer inte komma här och tro att det är något. Vi röstar på Kamala i den här chatten. Röstar du på Trump så är du dum i huvudet. Du röstar på Jill Stein? Ja, kör hårt gubben. Jocke Spakel, du har helt korrekt. Du är helt korrekt. Jag röstar på kungen. Avrätta befriade rakt av. Vi skickar honom till giljotinen nu. Jag röstar på mig. Okej, jag är fair med att vi röstar på en unhinged pallaskatt på Blue Sky. Jag tycker Knugen kan bli amerikansk president så blir det lite ja. Jag vet inte.
Sant, jag vill mörda vi kan inte, du kan inte ha, vi kan inte ha, vi kan inte ha mordhot mot vår kung. Jag tror inte det är lagligt. Stödröstar på judo och kristna förseningar. Ja, jag stödröstar på det, va? En tjejkung. Mm. Men jag tror fortfarande inte du får mordhota kungen. Alltså jag tror fortfarande inte du... Kolla här. Jag förstår att ni är i en chatt. Men jag har kanalen. Jag tror fortfarande inte du får mordhota den svenska kungen. Jag tror du vi investerar en massa inavlade rednecks eller smarta, intelligenta, sexiga stadsbor som expanderar sina genom medicinsk man. What the fuck? Nej. Jag vill inte ha det i chatten. Kolla här, yrkespaken. Du vet att jag håller med dig. Speaking to the choir, så att säga. Du vet att jag håller med dig. Men nu är det så här att de har ett val och vi måste prata lite om det. Och framförallt utbilda svenska väljare om vad det innebär. Det är inte en jab mot dig. Det är inte en jab mot vänsterrörelsen. Det är bara att folk förstår. Mest bara så att folk förstår. Jag tycker du får mord åt kungen. Men det betyder inte att man kan göra det. Precis. Lyssna på Kjell. Gå Lottakårens beredskapsutbildningar på distans om du inte bor på orten. Jag föreslår det. Jag är tidigare medlem av hemvärnet. Tidigare sjukvårdare i hemvärnet. Och jag föreslår att om man vill göra någonting för rikets säkerhet så är det en bra grej. Och jag är inte sponsrad av Lottakåren. Jag tror inte jag skulle bli det någonsin. Kan och borde är två väldigt dåliga. Kolla här, så här. En sak vi ska jävligt klart för oss. Det är skillnad vad jag tycker och vad Twitch tillåter, okej? Så om jag ska försöka hålla min kanal vid liv så kan inte jag sitta och mordhota kungahuset. Hur mycket jag än gör det på Blue Sky. Jag tycker att det är en rättvis grej, garnistet. Det är rimligt att om du är immun mot brott så är du också immun mot brott mot dig. Till en viss gräns i alla fall. Saker är när man får mordhota. Du sa nyss att vi skulle halshugga kungar. Nej, fast det sa jag inte. Jag sa att vi skulle halshugga kungar. Inte kungen. Kolla här. Jag är bättre på det här ner. Jag är ledsen att säga det. Jag har gått de här linjerna i många år. När jag har streamat alla möjliga grejer. Jag är bättre ner på de här linjerna. Lyssna bara på vad jag säger istället. Allting blir mycket, mycket bättre då. Och jag slipper blåstring.
Måste skaffa dig en mård. Ja, absolut. Jag tänker så här så grannar. Vi borde gå ut i skogen och så kan du skaffa en mård när vi är ute i skogen. Till skillnad från Fagervind. Jag är faktiskt helt okej med att du fångar in en mård. Det hade aldrig någonsin mördat honom utan tillåtelse från Dadgostar. Men kolla, grejen är så här. Det är fine. Vi har ett kungahus. Det är demokratiskt typ okej. Man kan hata kungligheter. Okej, alla måste ta det lugnt. Alla måste andas. Jesus Christ. Bli ett kolmårdstroll. Plaststridsgissel är farliga vapen. Vilken tur att min inte är plast. Så jag kan försvara mig mot diverse. Men vet vissa här i chatten som har en 3D-printad massa vapen redo för att använda dem för ett halvårsideologi. Det bästa är att du tror att vi har råd med 3D-printade vapen. Det är det fan det sjukaste jag har hört. Du ska 3D-printa något. Mamma! Det är lugnt social wine. Jag löser det om det kvider sig. Men... Jag nämner inga namn. Nej. Nej, jag gör inte det. För jag tror att det kan vara ett brott. Faktiskt. Alltså på riktigt. Det var ett brott. Jag säger bara så här kan jag få permission. Mordet ser ut som ett skämt. Vi bara ställer undan tallriken så kör vi. Jesus Christ. Det är faktiskt olagligt att begå brott. Bra där, befriaren. Kommer in här och lägger ut det så att vi vet. Jag så sån här chatten gick fan snabbt. Gör en livestream där du går ut i skogen och försöker klappa en mård. Och det kan jag absolut göra. Vänta, tror du inte jag kan klappa en mård eller?
Ha! Vad fan, det är klart jag kan gå ut och klappa i mål. På båda sätten det betyder. I Sverige är det så i alla fall. Du har helt rätt, Kallikat. That's my line. Mår du bra? Men kan du röra gräs? Det är klart jag kan. Hej Lisa. Okej, så förutom de otaliga brott vi har hört jag borde utföra. Denna gudsförgätna tisdag. Hej Volmer. En massiv bug i Socialist Winers beställningssystem. Vi har lite att prata om. Josef Hedberg. Ta det alldeles strax. Jag ska bara se till att folk ser någonting. Vänta. Det där kan ni få se. Där. Och så kan ni få se att jag postar. Bara en snabb genomgång av dagens tema. Ska vi säga bla bla bla. Tvångssterilisering, tvångsassimilering, samer, sterilisering av romer och rasbiologiska institutet i Uppsala, folkmord på tyskar och polacker under i 30-åriga kriget, krutkonspirationer. Angående USA-valet. Vilket är så här. Så här. Vi är inte långt ifrån. Jag vet att många har åsikter. Och jag har åsikter. Jag önskar att jag kunde spela Last Week Tonight. Det kan jag inte göra. För att det kommer jag inte kunna. Alltså min kanal kommer blockas. På grund av copyright. Så lite burden hörni. Ja precis. Jag är inte tror det eller ej. Jag är inte Hassan. Så jag kan inte spela Last Week Tonight. För det autoblockas på den här kanalen. Problemet för mig. Ja, när saker autoblockas. Då kan inte jag ladda hem det. Och så kan inte jag editera det. För det finns inget ljud. Är det okej att äta från donken om man är kommunist? Men kolla här, så här. Tarzan. Om du lever i ett samhälle där inget annat tillåter dig än att ha en sån här. Det här är i grunden en kapitalistisk idé, eller hur? Så jag menar, om jag lever i ett samhälle som inte tillåter mig att leva utan att det här finns. Varför ska jag inte ha en? Även om jag tycker att det är fel. Likadant som, ja, det är klart jag äter på McDonalds om jag måste ha mat. Tror jag ska gå och svälta ihjäl istället? Eller är du dum i huvudet? Eller?
Och jag köpte den här bara för att det är mugg jag kan använda. Du vet. Och det är lite kul att jag sitter här med som en kommunist med en McDonalds-mugg. Det är nästan som att det är ett medvetet skämt. Sanna revolutionär äter på Sibylla. Ja, jag har ett i Linköping, men det är liksom 40 minuter härifrån. Den jag tycker är bäst är El Maco. Tycker jag är den bästa början. Annars brukar jag köpa bara Big Mac eller något. Det handlar mest om bukfylla ändå, så jag skiter i vilket. Riktiga vänsterkommunister lever i skogen och dödar och samlar sina. Jag kan göra det med, men du vet, jag tror inte jag får leva på Omberg faktiskt. För senast jag kollade deras standarder så får jag bara tälta där, du vet, några dagar. Så jag tror inte jag får leva där. Annars blir jag nog jagad av polisen. Någon form av polis. Vi vill lyssna på vad Bernie Sanders säger, som vi fick av Oscar här. Ceasefire, the return of all hostages, a surge of massive humanitarian aid, the stopping of settler attacks on the West Bank, and the rebuilding of Gaza for the Palestinian people. And let me be clear, we will have, in my view, a much better chance of changing U.S. policy with Kamala than with Trump, who is extremely close to Netanyahu and sees him as a like-minded, right-wing extremist ally. But let me also say this, and I deal with this every single day as a U.S. Senator. As important as Gaza is, and as strongly as many of us feel about this issue, it is not the only issue at stake in this election. If Trump wins, women in this country will suffer an enormous setback and lose the ability to control their own bodies. That is not acceptable. If Trump wins, to be honest with you,
The struggle against climate change is over. While virtually every scientist who has studied the issue understands that climate change is real and an existential threat to our country and the world, Trump believes it is a hoax. And if the United States, the largest economy in the world, stops transforming our energy system away from fossil fuel, every other country, China, Europe, all over the world, they will do exactly the same thing. And God only knows the kind of planet we will leave to our kids and future generations. If Trump wins at a time of massive income and wealth inequality, he will demand even more tax breaks for the very richest people in our country while cutting back on programs that working families desperately need. The rich will only get richer, while the minimum wage will remain at $7.25 an hour, and millions of our fellow workers will continue to earn starvation wages. Did you all see the recent Trump rally at Madison Square Garden? Well, I did. And what I can tell you is that as a nation, as all of you know, we have struggled for years against impossible odds to try to overcome all forms of bigotry, whether it is racism, whether it's sexism, whether it's homophobia, whether it's xenophobia, you name it. We have tried to fight against bigotry. But that is exactly what we saw on display at that unbelievable Trump rally. It was not a question of speakers getting up there disagreeing with Kamala Harris on the issues. That wasn't the issue at all. They were attacking her simply because she was a woman and a woman of color. Extreme, vulgar sexism and racism. Elon Musk också tweetade ut att hon var en kant. Så that one rally. Förresten, det är en annan också skulle jag tror att det han menar är att om demokraterna är i ledning och har en presidentposition, så har Kamala Harris en helt annan position att kunna göra exempelvis executive orders. Det är också en del av det ni ska vara jävligt rädda för när det kommer till att Trump kan göra executive orders. By the way. Jag bara säger det. That one rally. Alla rallies. Men du vet, det var väldigt extremt i Madison Square Garden. Du menar C-word? Ja, absolut C-word. Men Biden har absolut gjort det. Jag säger inte det heller. C-word är cancer. Okej. Biden har absolut gjort det. Jag säger ingenting om det. Men det är inte det Bernie säger. Det är det jag menar. Bernie säger att möjligheten till andra saker finns. Men möjligheten till andra saker finns inte om du väljer Trump. Det är det jag menar. C-word and cut. Jag tror att du måste se det utifrån. Nej. Men nu lyssnar du inte på Harris. Nu lyssnar du på någon i senaten, det vill säga Sanders. Kolla, vad Harris säger och vad senaten gör är inte alltid samma sak. Sanders försöker få det till att om du lyssnar på mig och på demokraterna och röstar på oss, så finns en större chans. Exakt garnstuta. Det är det jag menar. Jag menar, det låter ju som en chimär, men presidentvalet är ju presidentvalet. Okej, så det är Kamala Harris. Men Bernie är inte president.
Bernie är i senaten. Och senaten är inte samma som presidenten, om man säger så. Det är det han försöker säga. Är det bra? Nej, men det är bättre. Alltså grejen är så här, liksom, det är USA. Du väljer det USA du vill ha. Någon form av formbar idé. Eller Trump. Det är bara att välja. Kan jag säga, man får inte alltid det bra valet. Jag måste tyvärr säga det. Och i det här fallet har vi inget bra val. Is that really the kind of America that we can allow? Ja, det har ni gjort länge. So let me conclude by saying this. This is the most consequential election in our lifetimes. Many of you have differences of opinion. Jag tänker att också det är viktigt, Raxulas, att eftersom Trump kommer gå ut efter att det blir inga mer val, i hans mening då. Jag säger inte att det behöver nödvändigtvis ske så. Jag säger bara att målet är rätt klart. Och Demokraterna har inte det målet. Och det är bättre oavsett. Folstan, jag håller med om det. Rent generellt. Borde inte spenaten också vara... Precis, Lisa Nordman, vi kan diskutera deras politiska system länge som helst. Det är inte det jag försöker säga. Det jag försöker säga är att Bernie Sanders är i senaten. Bernie Sanders har en chans att påverka saker i en annan riktning. Det är det han säger. So far, yeah. So far. With Kamala Harris on Gaza. So do I. But we cannot sit this election out. Trump has got to be defeated. Let's do everything we can in the next week to make sure that Kamala Harris is our next president. Thank you very much. USA kommer bli mer fascistiskt i vilket fall. Då blir det. Men det är ju synd att inte göra det vanliga folk klarar av att göra. Jag hoppas verkligen att grejen, jag hoppas lite på, och jag vet att det är en wild take, men jag hoppas lite på att det republikanska partiet i sig kollapsar om Trump förlorar. Och inte kan riktigt... Lisa Nordman, Trump kommer vara död nästa val. Grejen är så här, det vi ska vara riktigt oroliga för tror jag är att J.D. Vance blir president. Ja, han hade en som sa ett skämt om Mehdi Hassan. Vi kan kolla lite på det här. Och den gästen blev ju då bannad från CNN. Ska vi komma ihåg. Men det är rätt vanligt att CNN gör så här. Ja, det sker här. Det sker en liten kommentar i det här klippet. Jag ska bara höja mina lurar lite, så det gör jag inte. Trump äter så mycket donker att han består till 90% av konserveringsmedel. Han kommer bli 100 bast. Jesus Christ, jag hoppas verkligen inte det. Jag hoppas han krokar på toan som jag hoppas han gör en Elvis. Inte helt otänkbart, Ganis. Egen projekt, jag håller med.
Follostan, jag håller med. J.D. Vance spelar nog väldigt mycket på att Trump dör. Det skulle jag säga. No, by me. I never called you an anti-Semite. I mean, I'm not sitting here saying I don't. I'm a supporter of the Palestinians, so I'm used to it. Yeah, I hope your beeper doesn't go off. The thing is... Det går så snabbt där, men lyssna. No, by me. I never called you an anti-Semite. I mean, I'm not sitting here saying I don't. I'm a supporter of the Palestinians, so I'm used to it. Yeah, I hope your beeper doesn't go off. The thing is Did that... you just say I should die? You should not. No, I hope your beeper doesn't go off. Så den här personen då säger till Mehdi Hassan att han hoppas att hans I hope your beeper doesn't go off. Oops, jag visste inte sionist-chatten just nu. no, by me. I never called you an anti-Semite. I mean, I'm not sitting here saying I don't. I'm a supporter of the Palestinians, so I'm used to it. Yeah, I hope your beeper doesn't go off. The thing is Did that... you just say I should die? You should not. No, I Did said, you just say no, I should be killed? No, I did not say that. I said, no, I did not say that. Hold on. Did your guest just Let me- say I No, should I be did killed? not. Hold on. On live TV? I said I hope Guys, you don't... let me just stop. You said you hope my beeper doesn't go off. Because you sound a big Stop that supporter right now. Of the Palestinians. Guys, of Hamas. Guys, let I me said stop. Palestinians. Are you? Is a parent remark. Yo. It's absolutely wild to see. And in Texas, stuff is really, really crazy. We're right there by a wide open border. Where are my proud Latinos at tonight? You guys see what I mean? It's wide open. There's so many of them. It's absolutely incredible. Holy fuck. Men kolla, så det här är liksom, det är så bekväma de är. Förstår ni här? De är bekväma med att säga beeper jokes på CNN. HN Comedy Hour in Madison Square. Precis. Forget the racism. That's right. It's I should That's die. right. I didn't say that. You You should said, die. what does beeper mean? Don't give me your I fake did not ignorance. say you should Guys, die. Why did you say guys, with my give me- beeper give me go? a- What what did you mean? What did you mean by the beeper? So I guys, said, you mean? What did you mean by the beeper? No, you didn't. You said, I hope your beeper doesn't go off. Brian, Och direkt, som varje rasist gör när man, du vet, i verkligheten påtalar dem lite att du är rätt fucked up. Så börjar de backa. De gör något åt saken. De kastar ut den här killen. De låter inte honom vara kvar i debatten. Så de gör faktiskt något. För att vara CNN så är det otroligt starkt agerat. Skulle jag säga. CNN har aldrig gjort något liknande förut. Det är vekt. You can stay on CNN if you falsely call every Republican a Nazi, and if you have taken money from Qatar-funded media. Apparently, you can't go on CNN if you make a joke. Men
Det var inte ett skämt. Det var inte ett skämt. Folsan, jag har inte sett den. Du borde se den, men jag har inte sett den. So funny. Det är ingen som tycker att det här beeper-joket var... Alltså kolla så här, det här beeper-terrorattacken som nu har ramlat lite ut i skymundan. Det var fucking horrible. Det liksom, alltså själva beeper-incidenten var brutal. Och vi pratar inte längre om den. Han verkar inte tro att det är någon skillnad på Hamas och Hizbollah eller araber som araber. Ja, precis. För att, du vet, de är två olika grupper för att de tycker exakt samma sak. Jag tycker det är logiskt. Jag finner det otroligt logiskt. Han önskade bokstavligen, eller han trodde bokstavligen att Hassan förmodligen skulle ha burit en utav dessa beepers. Det är det enda jag kan tolka det som. Eller att han önskar att han gjorde det. CNN statement. Ja, i alla fall. There is zero room for racism or bigotry at CNN. Okej, det är inte riktigt sant. Men we aim to foster a thoughtful conversation debate including people who profoundly disagree with each other in order to explore important issues that promote mutual understanding. But we will not allow guests to be demeaned or for the line of civility to be crossed. Ryan Giderski will not be welcomed back at our network. Och det är helt rätt. Men det krävs alltså en vecka innan valet att det här sker. Det här är lite run in the mill av skit folk har sagt hela tiden. Jag bara säger det. Det är liksom det folk säger sån här skit hela tiden på CNN och NBC och allt vad de heter. Det är inte helt nytt. Och jag menar, den här typen av rasism som sägs, jag tänkte vi kan kolla lite på vi kan kolla lite på det, tar jag. Vi kan kolla lite på det här också. Jag tänker att jag gjorde en content warning igår om att det här inte skulle vara en munter stream. Så ni kan inte skylla på mig på det sättet, okej? Okay? Men jag tänker att vi kollar lite på det här också så vi ser vad det är som Mehdi Hassan och Hassanabi bland annat, du vet, kritiserar rent generellt. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage comedian, roaster, and host of the Kill Tony podcast, Tony Hinchcliffe. Jag vet inte vem den här personen är, men det kanske ni vet. Madison Square Garden, how we feeling, huh? Wow, isn't this... Vi gör så här. Jag lägger text här uppe så att ni kan se den också. Fruktansvärd remake av Silent Hill. Jag bara tvungen att dubbelkolla så att jag inte hade märkt upp den här streamen som Silent Hill. Tack Lisa.
Jag vet inte vem Tony Hinchcliffe är. Så, men han ska tydligen vara en komiker. Raxulas, okej. Jubileet, jag har inte spelat det någonting. Jag har failat med att komma igång med det. Han är en sån där Joe Rogan. Okej. Special. 17 years ago, I was sleeping in my car behind the Comedy Store in LA, and I'm proud to say this is my 4th time performing at Madison Square Garden, the most famous arena in the damn world. Det är det viktiga. Du fick stå på Madison Square Garden. Den är inte famous för komedishower, tror jag inte. Den är lite mer famous för att typ New York brukar spela där med sina olika lag. Lytes komedi, okej. The American dream alive and well right here. This is very In New different York? than where I'm used to performing, though. I'm used to nighttime with people drinking, not so many babies in the crowd, and people that are obviously only here for Lee Greenwood tonight. Lee Greenwood är han som spelar God Bless the USA. För de som inte vet. Och det han säger just nu är att han brukar vara på pubbar där folk inte är nyktra. Okay. Normally, I don't make my political beliefs a known thing. It's divisive for a comedian to do that, but No, just it's know not! I sleep well at night knowing who I'm voting for. Yeah. Yeah. When I lay down and my head hits my pillow. The Nazi pillow. It is a fantastic pillow, by the way. I was staying at the Four Seasons up by Central Park one night, and I laid my head down, and it felt so good, and I thought to myself, what an amazing pillow. I have a little bit of money now. I could buy a good pillow. And I took the pillowcase off, and there it was. My pillow, my pillow, my pillow. And damn it, I bought 4 of them. And if you use the promo code KILLTONY, you can also buy David 4 my pillows. There's serious stuff happening, people. I live in the great state of Texas now. 18 years in Ohio, 20 years in California, and I got to see California turn to absolute horrendous thing. And traveling the world, I got to see San Francisco turn into one of the most demented cities, one of the greatest downfalls I've ever seen. And that is where the other candidate worked for 2 decades. And it's absolutely wild to see. And in Texas, stuff is really crazy. We're right there by a wide open border. Where are my proud Latinos at tonight? You guys see what I mean? It's wide open. There's so many of them. It's absolutely incredible. Believe it or not, people, I welcome migrants to the United States of America with open arms. And by open arms, I mean like this. Oh. It's wild. And these Latinos, they love making babies too. Just know that. They do. They do. Great replacement. There's no pulling out. They don't do that. They come inside, just like they did to our country. Holy shit. Did Republicans. Did you... Gjorde han just ett cream pie-skämt i Madison Square Garden? God damn, dude. God damn. Of the party with a good sense of humor. Free speech is under attack, people. I host a show, and each week I get updates what words we're allowed to use and not use anymore. It's happening right now the past few years. It's a real thing. And, you know, used to be able to tell people to Google stuff. My mom's a boomer in the state of Ohio, and there's no convincing her of anything. She's eating the cats.
She's eating the dogs. They're eating the pets up there. It is absolutely wild times. It really, really is. And, you know, there's a lot going on. Like, I don't know if you guys know this, but there's literally a floating island of garbage in the middle of the ocean right now. Yeah. I think it's called Puerto Rico. Holy fuck. Puerto Rico är alltså en... Jag vet att det inte är en stat. Den American Territory, som man kallar det. Oh, men holy fuck, dude. Nära till stad. Ja, precis. Det är nära till stad, men det är inte en stad. Det man kallar för en American Territory. Precis som American Samoa. Du vet. Jesus Christ, dude. What the fuck? Okay, all right. Okay, we're getting there. Again, normally I don't follow the national anthem, everybody. Guantanamo Bay är ett hyresavtal med Kuba, ska vi komma ihåg. Kuba har inte ens tagit betalt för det. Så USA har liksom betalat hyra utan att behövt betala för det. This isn't exactly a perfect comedy setup. There's some people here. All right, very good. Exakt, egen praktik. I like it. I have other policies that I think should be implemented as well. Like me personally, I think football should be all year round. Yeah. So many great athletes. I don't know about you guys, but I think that Travis Kelce might be the next O.J. Simpson. Oh my god. Feels good in here. The other side. Ja, befriade, det stämmer, men Kuba har inte checkat in en enda utav checkarna. It's got a lot of crazy endorsements. Swift, Eminem, Leo DiCaprio, Beyonce. Every day the Democratic Party looks more and more like a P. Diddy party. Oh, okay. Jesus Christ, dude. Okay, that's what you guys want. All right, heck yeah, it's a cool black guy with a thing on his head. What the hell is that, a lampshade? Look at this guy. Oh my goodness. Wow. I'm just kidding, that's one of my buddies. He had a Halloween party last night. We had fun, we carved watermelons together. It was awesome. Holy You guys are, this is a groany little morning crowd, huh? It's tough to follow this audition for the next Commissioner Gordon's over here. It is, though. It's crazy times we're living in. I mean, all these pointless wars. It is unbelievable what's happening right now. It is incredible. Ukraine versus Russia, Israel, it's like bad soccer games. Who even cares? What are we doing? Why is our money involved in these wars? Det var det där så 1776, dude. Men vi gillar inte vad... Det finns en lång historia i det där garnstut. Väldigt, väldigt lång historia. Och vi kan inte ta den här nu. Men det var väldigt rasistiskt sagt. When it comes to Israel and Palestine, we're all thinking the same thing. Settle your stuff already. Best out of 3.
Rock, paper, scissors. You know the Palestinians are gonna throw rock every time. Holy fuck, You dude. also know the Jews have a hard time throwing that paper. You know what I'm saying? What? Whew. Vad sa han precis? Vi spelar om det där. They're gonna throw rock every time. But you also know the Jews have a hard time throwing that paper. You know what I'm saying? All right, we're having fun now. We're cooking. Christ. Hillary Clinton said that this is a Nazi rally here today. Du har gjort... What? Du har precis gjort det till nazi-rally. Du har precis gjort det till nazi-rally. Du kan inte säga det där och sen bara ignorera att det är nazi-rally. What the fuck? What? Can you believe that? For the Yeah, I most can. anti-war president of my entire lifetime. And she calls him Hitler. Let me remind you, Hillary, it was your husband who shot innocent You just made a joke about Jews, dude! Min tröja som säger "This is not a natural event" väcker många frågor som det jag besvarar om min tröja. Exakt. people, or as he called them, interns. Jag missade det här skämtet. Vänta. Calls him Hitler. Let me remind you, Hillary, it was your husband who shot innocent people, or as he called them, interns. Hitler och Clinton. Okej, vad Bill gjorde är ingen som förnekar att det är dåligt, okej? Monica Lewinsky är en fantastisk människa. Okej? Man sköt henne inte. På det här sättet. Yeah, Hillary, I bet you did not see that one coming. Wow, du drog ett skämt som är nästan 30 år gammalt. Jo, Fred Trump var också en anhängare av KKK. By the way, if I commit suicide in 3 weeks, I didn't. I mean, it's just obvious to me who the right candidate is. There's a guy out here dodging bullets. It is unbelievable, right? He took it right in the ear. Unbelievable. I thought about this. I don't know if you have. Coolest place to get shot. Han vände på huvudet. Like if you're gonna get shot anywhere on your body, that's where you want it. Right there. Technically, he got shot in the head, depending on if you're a Democrat or a Republican. Right? If you're a Democrat, his ear was grazed. If you're a Republican, he survived a headshot. It is. It's the best place to get shot. It's the only part of the human body will drive a piercing through like a little girl's ear for no reason. Right? There's just no, it heals fast.
Nobody cares. It's the best. It heals fast. Kolla här. Killen vände på huvudet. Så det är liksom så här. Det är en anledning till att han inte fick ett headshot. Vi vet det här. Det finns ingen demokrat som motsäger det. Okej. Och öron läker relativt slött. Ja, för att det är väldigt mycket brosk. Vilket är varför du... Du kunde från... Det får fortfarande republikans som... Ja, skitsamma. Sanningen betyder ingenting. Det läker precis så snabbt som det tar att inse att man inte kan grifta bandaget längre. Exakt, Granis. Best place to get shot. He went down, saw blood on his hands. I'd imagine he thought right then, I think I just won this shit. Stands up and says the most American words I've ever heard in my life. No. Before that, there was one more. Let me get my shoes. Ska vi se. Oj. Jag hatar det här. Då ska vi se. För om jag minns rätt så fortsatte... Ja, här. Friends, I shall ask you to be as quiet as possible. I don't know whether you fully understand that I've just been shot, but it takes more than that to kill a bull moose. Sa Theodore Roosevelt när han blev skjuten. Och han blev skjuten i sitt bröst, ska vi komma ihåg. Han blev inte skjuten i örat. Igen så ljuger dessa idioter. Fearless. Perhaps still with an active shooter. He's talking like a guy that just had the best one night stand of his life. Right? Like, where's my shoes at? I gotta get the hell out of here. Vadå, reagerar han som en fyllo? And then the fight. What he did was so cool that Biden got COVID. Oh yeah. Go back. Look at the timeline of everything again. 3 days after that. That means that Biden, he didn't get that from hanging out with sick people. He was in a sterile room in the White House watching blood running down Trump's face as he pumps his fist. Biden's like, oh, fuck. Oh, God, no. It's true. Trump survived an assassination attempt and Biden got COVID. We vote next week. God. Trump fick också covid när han var president. What? Voted 3 months ago. Another great Austin, Texas resident, Elon Musk, will be speaking here later today. Det måste vi se på. Unbelievable. Genius. You guys saw him shoot that rocket into outer space, the largest aircraft ever. Fires it off into space and then parallel parks it. Han sköt inte upp ISS. Oh my god. Back to planet Earth. Var det den enda raketen han har gjort det med, eller? För att de andra har fan blåst sig själva. Meanwhile, Kamala supporters can't parallel park their Toyota Priuses properly.
Sorry, I listen to Elon Musk. I follow his lead. The world's smartest, richest man has my attention. Except for when it comes to stock trading, then I listen to Nancy Pelosi. But censorship is amongst us people. It's a very, very, very big deal. And I'm just here to say that you guys are for the right candidate. Tell your friends. Let's close it out. Lisa Nordeman, tack för din follow. Let's make speech free again. Make America healthy again. Let's beat the team from California. The team from New York should beat the team from California, not only in this election, but in the World Series of Baseball, America's sport. Amongst I us. love you, New York. God bless New York. God bless America. Let's make it great again. I love you. Thank you. Censuren Welcome. är i rummet med oss. Okej, det här var en fruktansvärd comedy show. Fruktansvärt dålig, fruktansvärt rasistisk. Ska se om det finns ja, här finns det Elon Musk prata med. Vi ska se lite av det. Jag säger bara så här. Jag varnade igår på Blue Sky att det här skulle vara en arg stream. Och det får vara en arg stream. Jag hatar vad jag ser. Det här är det värsta jag har sett. Men tyvärr får vi inte se Elon Musk springa upp på scenen. Jag hade önskat att jag såg det. För han är antingen sån... Kolla vad cool han tror han är. Kolla! Det där är en värre stand-up än han... Vad heter han? Schaub. Eller vad han heter. Som fick någonting på Netflix. Han hade fan en bättre, roligare stand-up. Jag åtminstone gav en chuckle till något av hans skämt. Jag är tacksam att den här. Jag bara säger så här. Jag gav det på Blue Sky igår i förrgår att det här skulle vara en jävligt... Eller igår att det skulle vara en kass stream. Och det kommer inget bra av den. Så jag tänkte att du är folk som inte vill se det här kan åtminstone undvika det här. Men vi måste se det här. För det här är viktigt. För om folk inte ser det här så kommer dels folk inte förstå vad fan jag pratar om när jag pratar om det. Men också det är bara viktigt att se det här in action. Så man förstår vad man pratar om. För annars kommer det ingen så här jävla töntar in i chatten hela tiden. Bara, jag tror inte Kamala Harris är bra. Jag tror Trump är bra. Och så liksom bara... Så säger någon så här, Biden var inte heller bra. Nej, jag har aldrig sagt att Biden är bra. Men kolla på vad det här är. Har du sett vad det här är? Jag är lite förvånad över det också, Kalle Katt. Jag har hört att han har den. Jag har inte sett det, jag tänker inte se den. Jag tänker se det som är i anslutning till valet. Och det är liksom så här. Grejen är så här. Det jag känner inför det här är en sån form av ilska, för jag känner igen det. Och jag vet vart Sverige är på väg, okej? Och därför är det viktigt att se på. Det är viktigt att förstå det här när vi läser av vad det är som sker i vårt egna avlånga lilla tideland. Där vi hela tiden får möta upp med fast det här är inte riktigt fascism, det här är inte riktigt fascism, det här är inte riktigt fascism, det här är inte riktigt fascism. Och så helt plötsligt, det är full av fascism. Hur händer det? Precis. Vi har redan valt vårt Trump. Vi har inte ens valt den, han sitter i skuggregering. Bara vänta tills vi faktiskt väljer den. Gud vad jag ska knulläta chipsen alltså. Fy fan vad jag hatar det här. Fy fan.
Ska knulla äta lite pös. Nice. Eller fös. Jag vet inte. Men nu står SD och utmanar SD främlingsfientliga vi är. Så vi är över halvvägs. Vi är över halvvägs. Och jag argsnusar redan. Herregud. Långt över halvvägs, jag håller med. Och jag är en av få streamers i Sverige som försöker prata om det här lite. Alla andra bryr sig om Jockiboi och har ni sett svensk tube eller? Den pile of shit. Det är ingen som har något att säga där bakom. De pratar bara om rykten om varann. Och shit, jag är den enda som pratar om det här. Eller jag är inte den enda, men jag är en utav få. Du vet. Och det är inte ens ett skryt. Det är liksom, varför är vi inte fler? Ja. Jag såg... All right. As you can see, I'm not just MAGA. I'm dark, gothic MAGA. Well, it's... The energy in this room is incredible. What a great group of people. All right, I've only got one question for you, and then I'm getting out of here because this is your stage. But we set up Doge. Yes. How much do you think we can rip out of this wasted $6.5 trillion Harris-Biden budget? Well, I think we can do at least $2 trillion. Yeah! Yes. $2 trillion. I mean, at the end of the day, you're being taxed. You're being taxed. All government spending is taxation. So whether it's direct taxation or... Bra poäng. Han försöker dölja sin sydafrikanska dialekt. Här. Han pratar väldigt amerikanskt, väldigt texan. All government spending, it either becomes inflation or it's direct taxation. Your money is being wasted, and the Department of Government Efficiency is going to fix that. No, it's not. We're going to get the government off your back and out of your pocketbook. And America's just not just going to be great. America is going to reach heights that it has never seen before. The future is going to be... Det kommer det inte alls göra. Det USA vann i andra världskriget är... Det går inte att mäta. Och ja, han försöker absolut dölja sin dialekt. Amazing! Now, you guys are awesome. Honestly, this is like... Kan någon klippa det där? Kan någon go right on it
och klippa när han står och woohoo, wow! Snälla, gör det. Jag behöver det här klippet. Jag tror inte jag kan. Det är för långt för mig att göra det. Om de bara kan göra det, klippa från när jag börjar spela nu. This is like. Fy fan. Yeah. I mean, this is the kind of positive energy that America is all about. Yeah. USA. Jag spelar Red Dead Redemption 1, Red Dead Redemption 2, läst historia A och B och vet att det här är fel. USA, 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 USA. Ah! Yes. Now, I have something I want to ask you to do, though, because obviously we're somewhat preaching to the converted in this stadium, but there's a lot of people out there who need to vote for President Trump. Okay, so this is a real battle. This is a real election battle. So you need to get This is a Pokemon battle to vote. Make sure they vote early. This is important. We're going to be putting up a scorecard, okay? An early vote scorecard, state by state, county by county. What is the scorecard? Vote early. Vote now. Ska jag gå tillbaka lite? Vänta. Who need to vote for President Trump. Okay, so this is a real battle. This is a real election battle. So you need to get friends and family to vote. Make sure they vote early. This is important. We're going to be putting up a scorecard. Okay, an early vote scorecard, state by state, county by county. What is the scorecard? Vote early. Vote now. Make the margin of victory so big that you know what can happen. Sex? Is sex what can happen? Ska jag få ligga? Är det du säger? Ska jag få ligga? Om jag röstar i det här, ska jag få ligga? Nej, kanske röstar Trump ändå. Spänningen är ordlig när du sätter igång Pokémon Battle Music. Förlåt, jag var tvungen. Can't happen. Så han can't happen, då vill jag inte rösta. So big that you know what can happen. Nej, you know what can happen. Så ligga. Han lovar mig att ligga. Massive, overwhelming sweep. Pratar han om min kuk nu eller? Jag förstår inte riktigt. Of every swing state and even some Jag ber om ursäkt. of the states that people don't think are swing states. Massive, crushing victory. Get everyone, friends, family, people on the street. Put the signs up, put the hat on. Let's go. And with that, it is my honor to introduce the First Lady, Melania Trump. Som du inte har för knulla. Okej. Hur fan jag hatar den här mannen.
Swinger states. You can divorce or do all the two. Elon är alldeles för kåt på Trump-rally. Jag ska klippa ut när jag kör Pokémon-musiken också, för jag tyckte det var kul. Åh, gud. Jag vet inte vad vi gör, chatten. Jag vet inte vad vi gör. Vi kan ju bara sitta och vänta, eller hur? Just det. Den här vill jag faktiskt visa er. Den här är kul. You heard what about fart too? Så här är det. Vi kan gå från allvarliga saker till roliga saker. Meat Canyon gör mycket horrorcore-grejer när det kommer till content. Kolla när Ben Shapiro blir... Ja, vi gör det efter att vi har kollat på den här. Då kan vi kolla på när Ben Shapiro blir ägd av en transman. Så vi kan... Vi växlar lite, okej? Okay? Så vi kör det här och sen kör vi det. Om någon har det YouTube-klippet så är jag tacksam. Föredrar att se på YouTube över, du vet, Twitter och det. Men vi letar upp det annars. Och sen så kan vi köra det här, för det här klippet är riktigt jävla bra. Elon borde sätta sig i en omvänd panopticon där han sitter i mitten av alla andra står och garvar. Ja. Ni som vill se allvarliga grejer, ni kan ta en pisspaus nu. Det här är lite kul och horrorcore. Dunka på Ben Shapiro så hämtar jag mina popcorn. Ja, vi dunkar på Ben Shapiro inom några minuter. You heard what about fart too? Fart on that thing. Squirt to, right, girls? Squirt to. My upstairs neighbor began listening to the Talk to a podcast. Well, I should say he was watching it. He started watching it 2 months ago. He seemed to mock it at first, mumbling to himself. I didn't pay much attention to it. Things felt so normal then. It wasn't until that night he knocked on my door. He raised his head along with his phone to look at me, a crazed look in his eye, accompanied with a sticky, wet smile. He was showing me the podcast he was watching earlier. You gotta check out this podcast. Why do you think The joke people is so like that funny. so much? I wish I knew. Multi-layered. How could you? I can't recommend it enough. Oh, a Hawk Tua thing? It's just the dick-sucking joke, right? You think it's just that, but then she talks to you. She speaks to me at least. Normal day in Hallsberg. She saw through me. Yeah, I don't know. I mean, I I could see my soul leave my body. boys. Hawk Tua. You are lost, but can easily be found. Spill from your mouth the essence of truth, and it will set you free. Let it spill forth. Fill your chalice with truth. You could see his obsession. It's so funny. But it was just a joke. What did I tell Right? you? A leak from upstairs began to drip into my apartment. I tried to talk to him about it, but he would never answer his door, only laughing with the podcast blaring at all times of day.
Looks like a Rottweiler's jowls dribbling down. Out of some morbid curiosity, I tried watching the show. But I didn't understand. I couldn't understand. Was it the joke? Was it the girl? Where was the root of his obsession? There was nothing. Hard to dog to cat, meow to meow to is kind of interesting. Because that's also about pussy. But not about the lady kind, more about the little fur baby kind. I don't want kids though, because I think that the world's a corrupt place and it makes me afraid. I really don't want to bring another conscious living being into this hellscape we call it Earth. But what do? Hop to spit on that thing. I don't like Mike Tyson's face tattoo. It scares me. One day, the laughing stopped. Surely there had to be some reason. Oh, Post Malone, so dreamy. I love his face tattoo. Hop to Instead of always tired on his cheeks, I wish it said hop to How much you think I gotta pay him to put spit on that thing? Tattoo to where there's any skin left on that beautiful. Jesus Christ. Oh God! Spit on that thing. Oh God! Oh God! Yeah, my dad didn't like the Hawk Tua meme, but I must admit, Hawk Tua! The show does hook you pretty fast. That thing already. And it's not just a one-dimensional joke. It's truly very moving. So funny. Difference. Oh, good golly. I'm from the South. Ja, det är Miss Canyon. Ni kan hitta den videon här. Jag länkar den i chatten så att ni hittar den. Jag tänker att nu nu kollar vi på Ben Shapiro som blir ägd av en transkille. Vilket är en bra tisdagsunderhållning, känner jag. Ska vi se när det börjar väl här. Jag har fått en timestamp. Ben Shapiro kör en av sina klassiska I wanna debate you grejer. Och blir called out. Så att vi ska kolla på det. I'm confused by... I know you are, because your argument contradicts itself. No, it really doesn't. I mean, the argument that you're making is that a born child deprived of food and water never should have been born? No. I don't see why that follows. That's not my argument. My argument... Thanks a lot. Så, nu kör vi. Yeah, dude! Well, okay, we're going to take this chair... Look at that. Hey, Ben. Like a bro, my friend. All right. How's it going? Let's break open first a beer or question, something. can men get pregnant? Men cannot get pregnant. Okay, awesome. So, Definitionally. Definitionally, okay. Jag ska slänga upp text så att alla kan hänga med. Ben shish kebab. Exakt. Jag har sett det här innan. Så att jag sitter bara och njuter just nu. Och ni kan hänga med. Jag lägger upp text här så att ni ser det. Och så har vi lite kul. Världens sämsta hela havet stormar. Do men experience SA? Sexual assault? Sure. Got it. What about the existence of trans men? What about the existence? Do you mean
women who believe that they are men? What are we talking about here? Women experiencing gender dysphoria? So my other question is, do you benefit from white supremacy in any way, shape, or form? I'm going to need more specifics on what you mean by white Well, here, supremacy. let me give it to you then. Sure, please. So I'm a transgender How do you mean more specific? Du behöver inte ha det mer specific. man. Okay. I've experienced SA. Okay. And abortion rights affect me directly. So if we're talking about the American dream that you live, why don't I have access to that? Because there's no legislation, in the history of America, that legislates a man's body, so why does mine have to be legislated? I've got a vagina. I'm not interested in what your genitalia are. Clearly you are. I mean, it's all over everything you make, buddy. I'm sorry. I hate to say it to you, but I think you can read on my face that I radically am not. I Fuck think you can read on yeah, my face dude. that I radically am not. When we're talking about No, abortion, I don't. I mean, you can present it here, but in most of the content that you have, you attack my community constantly. And you don't even realize guys like me exist, who actually share a lot of similarities to you and everything, because I'm a married man of 20 years. I've got a wife. recognize that you exist. I disagree with your Right, claim so that you if are a I male. was sexually assaulted, right, and I didn't have access to that abortion care, do you believe that I should have carried that child to term because What does I this was have to- sexually assaulted? I mean, No, I just want to make sure that that's what you believe. Because as a transgender man, I have seen your side of the entire political debate, never ever having the conversation of what American freedom is. Because why am I not allowed to live my American freedom as a man? You know, I mean, you get your choice as a man to live and free and all that. You're really moving around terminology very wildly here. And so are you, because that's the tactics you play in your game. And you've done it the entire time. You've jumped from one subject to the next. You speak so fast, and I know how you work. So how does it feel to have it in your face? Oh, well, I mean... Because I'm sick and tired of the shit that you have put against my community, especially black trans women. Because you constantly disregard all of our needs and then use us politically as a pawn when we're 1% of the population. Why not focus on the economy itself? All of us are struggling, and you want to focus on trans people. You want to focus on a black woman when this is clearly a glass cliff situation. America's falling apart, and let's give it to a woman right when it's all falling apart, when we'd had, 50 men run it and it looks like shit? Look at where we're at. Truly, where do you think that we're heading? I mean, it's so funny to watch white supremacy just fall apart the way that it is, and you ride so hard. Because guess what? In other countries around the world, women are not having children. And why is it? Because of the patriarchy and all the violence that men... Jag ska bara avbryta lite. Ben Shapiro har aldrig känt att 8 minuter är så här länge. And perpetuate, and all of this idea that abortion is somehow going to solve it all by forcing women to have abortion instead of focusing on the real problems that we're facing in our society. We're just going to completely ignore that, and we're just going to go, you know what? The line item is, let's make women have babies so that we can continue this capitalistic society that we have. Why are we doing that? What? I mean, why? Because you want to push white supremacy and because you want to make your check? It does great for you. Meanwhile, people like me have to live with the consequences of all of your rhetoric that you put on a daily basis. And including my entire community and the intersectionalities of black women, men that experience SA, trans people, everyone that comes in. And I'm so sick of the idea that you can come in with this bravado, that you're this big guy that knows things because you can talk fast, you have statistics. But really, what does it really matter at the end of the day if you are harming the entire American... This guy's been accused of rape. Trump. In court documents, and you're backing the guy. You have children. How could you do that to your own? Don't you have a daughter? Get his ass, what dude! What is wrong with you, dude? Get his ass! I've never seen such a party just completely the American idea, what we believe in as a country, is not what you're perpetuating. It's diversity. It's giving you tired, hungry, and poor. The Google phone you have in your pocket is because of all of the diversity we've had. Pause. Timern är inte ute! Pleasure to meet you. Yeah, dude! Okay, it's de fuskar! Timern är inte ute ju! Jävla king! Han fick 14 flaggor. Tension in the room now. Blair's my
Let's stay cordial. By the way, Blair is my friend too. What the fuck? Det är så gött att se. Det är så gött att se. Det är bara hur man rammar någons ass i liksom 4 minuter straight bara. Videon har 9 miljoner views. Den har 195 000 likes i alla fall. He fucking railer his ass. Det är exakt Socialist Wine, jag håller med. Jag vill godkänna den från botten, men jag håller med. Jag håller med helt och hållet. Ska vi se. Vet inte. Jag ska se, jag kanske har något mer att visa. Jag ska inte dra upp King Cobra idag. Vi har att prata om det här. Men nu ska vi ska göra ett roligt klipp av det här däremot. Vi börjar där. Vi ska göra ett roligt klipp av det här som vi kan göra ett bokstavligt klipp av. Ska vi se, vi lägger den där och så ska vi kolla nivån här. Jag tror det är rätt bra. Men vi kör det här en gång till. Rely on someone else to provide that to you and they're not providing it to you. What would you call that? I'm confused by... I know you are, because your argument contradicts itself. No, it really doesn't. I mean, the argument that you're making is that a born child deprived of food and water never should have been born? No. I don't see why that follows. That's not my argument. My argument... Fuck, jag misslyckades. Vänta. Vi börjar... Lite lågt var det. Vi kör härifrån. Börjar. Jag trodde det skulle finnas en liten intropoäng. Wow, okay, we're gonna take this chair. Look at that. Hey, Ben. Like a bro, my friend. All right. How's it going? Let's break open So, first beer. question, can men get pregnant? Men cannot get pregnant. Okay, awesome. So, Definitionally. Do men experience SA? Sexual sin? Sure. Got it. What about the existence of trans men? What about the existence? Do you mean women who believe that they are men? What are we talking about here? Women experiencing gender dysphoria? So, my other question is, do you benefit from white supremacy in any way, shape, or form? I'm going to need more specifics on what you mean by white Well, here, let me supremacy. give it to you. Sure, please. So, I'm a transgender man. Okay. I've experienced this. Okay. And abortion rights affect me directly. So, if we're talking about the American dream that you live, why don't I have access to that? Because there's no legislation, in the history of America, that legislates a man's body, so why does mine have to be legislated?
I've got a vagina. I'm not interested in what your genitalia are. Clearly you are. I mean, it's all over everything you make, buddy. I'm sorry. I hate to say it to you, but I think you can read on my face that I radically am not. I think you can read on my face that I radically am not. When we're talking about abortion... No, I mean, you can present it here, but in most of the content that you have, you attack my community constantly. And you don't even realize guys like me exist, who actually share a lot of similarities to you and everything, because I'm a married man of 20 years. Got a wife. I recognize that you exist. I disagree with your claim so that you're if a I male. was sexually assaulted, right, and I didn't have access to that abortion care, do you believe that I should have carried that child to term because I was sexually assaulted? I mean, No, I just want to make sure that that's what you believe. Because as a transgender man, I have seen your side of the entire political debate. Perfekt. Det där ska vi klippa ut. Det är ett perfekt klipp. Förlåt att får be om ursäkt att jag tramsar lite, men jag måste behålla mitt eget sanity också. Inte bara alla andra sanity. Men nu har vi både Pokémon Battle när Elon Musk håller sitt tal och Final Fantasy 6 när introduktionen till transdebatten börjar. Han var smackberg. Jag vet inte. Min sanity är redan körd. Jag vet Raxoras, men du vet. Måste tänka på många här när vi kör vad vi gör. Tänkte jag skulle avsluta den här streamen. Jag tänkte att vi avslutar med något kul. Jag vet inte om ni vill. Fan är NATO-banny och bög Sverige. Jag vet inte vad det är. Det är herr talman eller vad. Det är säkert jättebra. Mina recommended är, som ni förstår, fucked. Vi gör så här, vi kör en epic rap battle och så får ni bara... Vänta. Vi kör en epic rap battle och så får ni bara leva med det. Jag orkar inte leta mer klipp idag. Och så får vi avsluta idag med det här. Vi kör det här. Jag kommer ju tillbaka imorgon ändå. Trouble. Are you looking for your lover? Cause your princess is in our castle now. Yeah, she's gone. We stayed up all night playing Donkey Kong. Before us, people only used to fly in balloons. You think we're scared of two idiots addicted to shrooms? You shoulda, woulda, coulda, come to lose an extra life. So just da-da-da-da-da-da. Back down in your pipe. It's me, Mario. And Luigi, mother. Why don't you just get back in your biplane and make out with each other? Look at these two. Their lives must have been horrible. Two dorky dudes. Named Wilbur and Horrible. You spent all your time on one machine? If you wanted to fly, you should have just eaten this leaf. You should eat something anyway. Look at you, so skinny. You might fly like a hawk. Would you fight like a kitty? We don't need to fight. We're the fathers of flight, representing North Carolina. Alright, we'll be pressing all your buttons like we're the controller. Fucker, every level up your 2D scroller. You talk a lot of trash, but let me tell you something. We're gonna beat you so fast, it's like we're holding down the B button. We're saving up an 8-bit fist. Det var det, Johnny. Knock you off the back of your own stupid quarter. Like pow! How you like me now? Spit flames out of mouths like a name was Bowser. You get pummeled. You wish you never stumbled out your little wind tunnel. We've been dropping my bombs since we started this song. Sorry, right butters. This time you chose wrong. Yeah. Oh God. Jag kan erkänna att det inte var det bästa, vänta. Det kanske inte var det bästa valet.
Men jag tänker att vi avslutar den här streamen då. Vi har på ett litet tag. Nästan 2 timmar i alla fall. Och vi har gått igenom väldigt mycket i alla fall. Oh ja, jag missade nog faktiskt en del av det där. Jag hade valt en bättre video. Jag hade valt en bättre video om jag hade tänkt på att det var en del av det. Faktiskt. Som sagt, mina recommendeds är fucked up. Men jag tror att den här videon är rätt gammal. Den är väl... Gud ja, den är ju... Den är från 2012. Är den, videon. Och någon har... Jag tänkte, nu slänger jag bara upp något. Förlåt. Jag ber om ursäkt för det här, det var inte meningen. Men jag kommer nog streama både i morgon och på torsdag. Torsdag Halloween, så jag ska försöka... Jag tror att jag spelar sang till då. Men imorgon kommer jag streama en vanlig stream som den här. Helst utan homofobiska skit inblandat i det. Men så jag tror det är hur veckan ligger ut just nu. Och jag kommer försöka uppehålla att jag streamar några gånger i veckan och inte bara 2 i framtiden. För allting funkar nu och så här grejer som vanligt. Så det går ju att göra. Jag är bara tvungen att hålla väldigt... Den här streamen var tvungen att göras liksom i övrigt i allting vi har kollat på. Och sådär. Och så ses vi nästa stream, vilket borde ske imorgon. Och så får ni ha en väldigt fortsatt trevlig tisdag. Och så ska jag se till att en del av det här kommer upp på YouTube också. Och så ska jag försöka klippa ut de här battle-klippen också. Se vad jag kan göra där. Så tack för att ni kom hit. Och så, vänta, vi måste hitta någon musik till er. Ni får lyssna på Pokémon-musik helt enkelt. Tror jag. Nej, Final Fantasy-musik. Eller? Ni får lyssna på Final Fantasy den här. Och så hörs vi imorgon.